Jag skulle aldrig kunna bli politiker eftersom jag har jobbat svart, köpt svart jobb, kör som ett jävla svin, kollar as mycket porr. Jag fann till och med käkat en muffins med hasch en gång, då fattar ni, då är det helt kört. Den enda regeringen man skulle kunna ha en plats i, det är ju den som sitter nu. Där kan man göra lite vad fan som helst, det är inte så jävla noga. Om man inte är tjej då såklart, då åker man ut. Så att det skulle kanske gå hos Fredde. Ni kanske kan lägga något gott ord på något möte. Kulturminister tänker jag med att jag skulle kunna bli. Fy fan vad det skulle vara kul. Jag skulle vara som Stahl von Holstein fast på uppåt schack. Vad är det skattefinansierat? Bara lägg ner skiten för fan. Det är inte så att jag är emot kulturstöd generellt. Jag tycker att om man nu ska sponsra kultur så kanske det ska gå till den kulturen som faktiskt behöver sponsras. Det vill säga den som kidsen konsumerar. Men vad fan får kids? Någon jävla drogfri Lucia-fest som kostar 50 euro att smälla ihop. Har en riktig duk kommer Niklas Wykman dit och toppa kvällen med upp med tänderna också. Så kväll är rädda. Det har varit jävligt kul att snacka med er. Jag hoppas att vi ses igen någon gång. Tack så mycket för att vi fick komma hit. Jag tycker nog att det var okej. De var lite yngre än vad jag trodde bara så att... Snacka om att skjuta över målet alltså. Ja. Minsta lilla grej, så här, knullgrejen att funka liksom. Mm. Minsta lilla så här, politiska mål. Mm. Ja, men det är som Martin sa när vi satt och tittade på. Fan, man är sin värde. Så jag vann. Jag var bäst i det. Så jag fan inte. Men det jag sa, det var så här, fan du trivs han. När det blir så tystare än tyst. Ja. Åh, vad du trivs nu. Du tycker det är så jävla skönt att ingen säger någonting. Ja, det är underbart. Ja. Jag tror att de kommer säga om det. Vem var han? Nej, jag tror att de kommer säga, fan den första var jävligt rolig. Men de kommer inte komma ihåg vad han heter. Mm. Det tror jag. Vi går och kollar. Så! Bredvid. Gå inte stå upp med ryggen. Vad säger ni då? Vad tycker du? Nej, det är skitkul ju. Vad var det som var så kul då? Ja, fan, det är skitroligt. Jo, men vad? Vad var fan kul? Ja. Ja, det är väl rolig rent generellt, jag vet inte. Okej, kommer du. Alla har väl sin humor, jag vet inte, man skrattar olika saker liksom. Har du koll på läget? Var det många sådana här alltså, typiska muffgrejer som kanske den oinsatta inte har koll på? Alltså man skulle kunna tro att Magnus faktiskt är aktiv i politiken själv, för det var väldigt, vad säger jag, väldigt bra research inför, det är väldigt imponerat utav själva förarbetet. Jag har koll på att Niklas Wykman har spelat in en låt och Blondinbella bloggar och har koll på Stahl von Holstein som i och för sig inte är politiskt aktiv men ändå har varit hos oss och talat en hel del. Så våra medlemmar vet ju definitivt vem det är så att det kändes att han tog upp många saker som många kunde reflektera till. Så det var bra. Du är nöjd? Ja, jag är jättenöjd. Det var ju en snubbe som uppträdde först också. Han var skitkul. Han var rolig. Vad heter han? Martin. Martin, ja. Martin, han var jätterolig tycker jag. Fast det var inte mycket politik. Nej. Han kanske känner att det funkar. Ja, men det var väl en form av uppvärmning. Nej, men det var bra. Det var bra? Ja, men ja, det var bra. Det andra var också jättebra. Men Martin var bra. Ja. Vad härligt då. Tycker man säga att ni avbröt honom på elakt. Men eftersom vi alla ska vara vänner så, ni var fantastiska. Jättehärligt var det att vara här. Tack så jättemycket. Tack själva. Ha det så bra. Ha det samma.